Espera. Starta på en minigolfbana faktiskt. Var jag där och spelade minigolf, jag och en kompis, och så gick det så dåligt för mig så jag vart förbannad, så sopade jag till bollen så den fladdrade iväg långt åt helvete. Så stod en kille där, så slängde han tillbaks bollen till mig, så fick jag den mitt på handen, så det, ja, jag fick världens jävla märke. Tummen stukade jag och höll på. Så började jag prata med den här killen och så visade sig att han bodde hos sin syrra precis grannen med mig. Så ja, började vi prata musik efter ett tag och så kom vi på det att nu ska vi börja spela musik tillsammans. Så letade vi rätt på lite andra fläggare och så. Så repade vi 3 veckor och sen så gjorde vi en konsert på aulan på pluggen. Spelade 3 låtar. Så spelade vi 1 låt en gång till. Vi hade bara 3 låtar. Spelade vi 1 låt 2 gånger. Det var rätt fritt på den tiden. Det är rock'n'roll. Det är lite mer organiserat nu kanske. Va? Va? Vi kommer från en stad i Norrland som heter Östersund. Och då finns det en ö där, Kulturens Vagga, Frösön. Där är vi väl, kommer väl de flesta ifrån. Mycket vackert. Namnet tror jag var, det var Kalle som kom på det precis i starten. Det var ju ingen av oss andra som var med då. Eller var Tommy som hade förslag att ni skulle heta 9 volt. Så sa Kalle, vi kan väl heta 220 volt istället.